In today's episode of Railers Play, nuclear power. There are new nuclear applications in Sweden. What happens now? Do we have the expertise in Sweden to build a new nuclear power? What does it mean for Swedish companies? Stick around for this interview to learn more. Hej på er och välkomna till Railers Play. Idag ska vi prata om kärnkraft, ny svensk kärnkraft. För 4 ansökningar om ny kärnkraft har kommit in i Sverige. Men därifrån till färdiga reaktorer är steget ganska långt. Vad kommer det här kalaset att kosta? När kan kärnkraften stå klar? Vilka möjligheter innebär det här för svensk industri? Och finns det en fara i att satsa för mycket på ett energislag när andra också måste byggas ut? Ja, som ni hör, det finns ju många frågor om det här och de behöver ju svar och jag tror att vår gäst har många av de svaren i alla fall som krävs. Jag har bjudit in Carl Berglöf, välkommen till Railers Play. Tack så mycket. Du är då nationell kärnkraftssamordnare utsedd av regeringen. Det stämmer. Hur står det till? Jo tack, det är fint. Kul att vara här. Ja, verkligen kul att ha det här också, Carl. Vi tänkte vi skulle börja att du får berätta lite grann om dig själv. Och så, du har ju fått rollen då att samordna, man får nästan kalla det ett av Sveriges mest komplexa energi- och industriprojekt på väldigt, väldigt lång tid i alla fall. Du får berätta lite om din roll. Just det. Min uppgift som nationell samordnare är att vara rådgivare till regeringen. Ligga steget före och se till att regeringen gör rätt saker vid rätt tillfälle. Och en annan uppgift som jag har är att vara kontaktpunkt för de aktörer som berörs av utbyggnaden. Det kan vara leverantörer, industriföretag, kommuner, akademin och alla som behöver vara en del i det här. Och det är ganska många. När jag räknade ihop här mina första 2 år så hade jag haft över 400 möten med ungefär 200 aktörer. Så att, jag har väldigt mycket dialog med många som berörs. Det säger något om intresset också för ny svensk kärnkraft, får man säga då. Men du, vad gjorde du innan du fick den här fina rollen? Jag jobbade på en branschorganisation, Energiföretagen Sverige, med kärnkraftsfrågor där och hade redan då mycket dialog med den politiska sfären, både här nationellt och i Bryssel kring kärnkraftens framtida förutsättningar. Men du, vad har överraskat dig mest då sen du klev in i den här rollen? Jag skulle vilja påstå intresset för frågan, men även den oerhörda kompetens som finns inom det svenska samhället. Jag har mött så många människor som numera jobbar med kärnkraft, men som tidigare aldrig har gjort det förut. Och det går alldeles utmärkt. Man måste inte vara kärnkraftsexpert från början för att jobba med kärnkraft, utan alla de människor som har jobbat med att utveckla vårt samhälle under många år och som nu också gör det i relation till kärnkraft, gör det på ett alldeles yppligt sätt. Och tycker jag är väldigt kul att se. För vi har ju en ganska lång kärnkraftshistoria i Sverige och det har varit allt ifrån politiska spel med folkomröstning och annat. Men vi har ju kärnkraft idag som rullar så att säga. Så det finns ju en stor kompetens redan idag, kan jag tänka mig. Men du, vilka är de viktigaste förändringarna i spelreglerna skulle du säga som nu gör att ny kärnkraft är möjlig? Det är väl 2 delar om jag ska lyfta 2 saker. Så det ena är ju hela alltså det regulatoriska ramverket kring kärnkraft som under 40 års utfasningspolitik har formats på ett sätt att egentligen nästan förhindra investeringar i ny kärnkraft. Så det är lite av ett minfält som regeringen har behövt styra om i grunden. En del i detta är också att lägga på en ny tillståndsprocess för ny kärnkraft, anpassad för kärnkraft. Så att man får regeringens besked och kommunens ställningstagande så tidigt som möjligt i processen, istället för att det kommer alla sist. Och det här skapar egentligen en ny marknad för investeringar i ny kärnkraft. Det kan vi komma in på sen. Det andra är ju finansieringsmodellen som tar industrin över de trösklar som finns utifrån att man behöver bygga upp ett nytt ekosystem kompetensmässigt rörande industriell kapacitet och så vidare för att man ska kunna bygga kärnkraft i Sverige. Så att de första projekten kommer behöva den här extra knuffen som finansieringsmodellen möjliggör. Så de 2 grejerna vill jag lyfta särskilt. Och det du pratar om här, det antar jag de här lånegarantierna som regeringen har utfäst då på 400 miljarder. Ja, precis. Det är statligt lån och intäktsgaranti i form av marginalpriskontrakt eller CFD-kontrakt. Men du, om vi pratar då om nya, vi har ju alltså, i alla fall i det här läget när du och jag spelar in idag i början av juni så har vi 4
ansökningar om ny kärnkraft. Det är Ringhals då, där finns ju redan men ytterligare då, och Valdemarsviks kommun, även utanför Gävle, och nu senast då Studsvik. Och det som är lite intressant, det är ju då att samtliga de här ansökningarna rör alltså SMR, det vill säga småskaliga reaktorer då, och inte de här jättereaktorerna. Vilken är din reaktion på det? Jag tycker det är jättespännande att se den här nya tekniken, SMR-tekniken, komma fram här. Och det här vittnar om att det finns någonting nytt här. Någonting som möjliggör för nya aktörer att komma in och investera i ny kärnkraft. Samtidigt så erbjuder de små modulära reaktorerna större flexibilitet kanske på själva byggnationsplatsen. Givet att Videberg Kraft och Vattenfall har valt att gå vidare med små modulära reaktorer, trots att man har en plats där man redan har stora reaktorer. Så att platsspecifika egenskaper kan i vissa fall styra det här då, men även att det är ny teknik som erbjuder möjlighet för nya aktörer att ta sig in på det. Kan vi se ett skifte från stora till små, så att säga? Det var så tydligt, tror du? Det är det vi ser nu i och med det här då. Men de stora reaktorerna är absolut inte uträknade, utan i mitt uppdrag så ingår det att hålla alla dörrar öppna, och jag ser att det finns möjligheter även för storskalig kärnkraft i Sverige i framtiden. Så att det är absolut ska i fortsättningen även vara en dimensionerande faktor att kunna få in sådana investeringar också. Vilket eller vilka av de här 4 ansökningarna tror du har bäst förutsättningar eller störst möjlighet att faktiskt bli verklighet? Går det att säga någonting om det? Det vore dumt av mig att spekulera kring det. Det första projektet vid Ringhals är det som är mest moget, som är längst gånget såklart. Men de andra kommer så småningom också kunna utvecklas till fina projekt, absolut. Det är väl värt att nämna kanske att det är lite olika affärsmodeller bakom de här hittills 4 ansökningarna som har kommit in då. Det första vid Ringhals är ju drivet av ett energibolag då, ihop med industrin, förbrukarna. Så det är förbrukare och elproducenter ihop egentligen som går ihop och gör detta. Men en lång erfarenhet av kärnkraft i ryggen. Sen om vi tar Blykallas projekt i Gävle, den är leverantörsdriven. Där vill leverantören Blykalla hitta ett projekt för att kommersialisera sin produkt. Medan Studsviks och Kärnfullnäcks ansökningar i Valdemarsvik och i Nyköping, eller Studsvik, de är mer projektutvecklare. De har ju kopierat en affärsmodell som har funkat bra i vindkraftsindustrin. Och nu för man in det inom kärnkraftsområdet, vilket är väldigt intressant. Så det är lite olika karaktär på de här 3. Tror du att det kan komma fler ansökningar? 4 projekt. Det tror jag. Jag har dialog med flera aktörer som är intresserade. Så jag tror absolut det kan komma in fler ansökningar. Kan förstå där med att du måste välja, att det blir liksom, nu har vi fått in tillräckligt här, nu räcker det. Ja, det kan ju vara en risk att eller så här, finansieringsmodellen, den har lagutrymme för att stötta upp till 5000 megawatt ny kärnkraft. Och till dags dato har vi väl ungefär, om jag räknar snabbt, ungefär 4000 megawatt på bordet. Och kommer in mer ansökningar så kan det ju övertrassera de här 5000 megawatt. Å andra sidan har vi kanske i det läget fått upp en mognad i industrin så att man kan gå in i de här projekten med en mindre nivå av statligt stöd. Och tidsaspekten då, som många undrar över såklart, alltifrån experter till vanliga konsumenter som sätter på brödrosten på morgonen, det är väl lite grann när det här då kan vara klart. Det pratas om mitten av 2030-talet. Är det en realistisk tidsplan eller är det mer en ambition? Det är både och. Ja. Det är viktigt att ha ambitioner som sätter så att säga som dimensionerar de åtgärder som görs, den här licensieringsprocessen till exempel, och övriga resurssättningar av myndigheter. Man behöver ett mål att sikta på. Är det realistiskt? Ja, om allting går som beräknat, så att säga. Man lägger ut processen där allt går så bra det bara kan, då landar man där ungefär. Vi hör alla aktörer prata ungefär mitten 2030-talet. Så ja, det är realistiskt utifrån att det går som det är tänkt.
Precis, om det går som det är tänkt. Och vilka är då de största riskerna för att projekten inte skulle bli av? Ja, men det vi har sett runt om i världen är ju att det har varit flera upprepade projekt som har dragit ut på tiden av olika skäl. Jag nämnde, vi har en ny tillståndsprocess här. Det i sig kan ju vara en risk att det blir en ny process som vi inte känner till riktigt hur lång tid alla stegen tar. Men när det gäller de här projektriskerna så gör vi vad vi kan nu då för att undvika sådana problem som man har sett tidigare, till exempel i Olkiluoto 3 i Finland och andra projekt där man har fått långa fördröjningar, kostnadsöverskridanden och annat. Jag har dialog med vad ska man säga, svenska myndigheter som kommer bli en viktig del i detta, som potentiellt skulle kunna utgöra en risk för projekten. Då, att vi har en förberedelse för dem så att de vet vad som förväntas av dem så att man inte får den typen av problem som vi har sett i Finland. Precis, Finland det tog längre tid att bygga det och det blev mycket dyrare också då. Just det. Men sen brukar man också säga så att men nu när Sverige kanske kommer in i ett rätt bra läge, för då har vi ändå några projekt som är avklarade internationellt som man har kunnat lära av och så vidare. Fast samtidigt då så är det ju fler än Sverige som vill bygga och det finns ju inte hur många leverantörer som helst. Och en del som säger att men då kan det bli jobbigt för att då kan det bli ett slagsmål om komponenter och kompetens och annat och sådär. Håller du med om det? Ja och nej. Ja. Jag ser absolut att det finns en risk för att det blir flaskhalsar i leverantörskedjan och så. Därför är det viktigt att vara tidigt ute och det bedömer jag att Sverige har lyckats med att vara. Det är ungefär 40 länder runt om i världen som på olika sätt förbereder en utbyggnad eller har policies som främjar en utbyggnad av kärnkraft. Jag bedömer att Sverige är bland topp 10 av de som kan komma igång snabbt och bygga. Så det är det ena, ett sätt att komma långt fram i kön så att säga. Sen tror jag i grunden att det är en sån global våg av kärnkraftsrenässans. Det kommer hjälpa oss för att det stärker upp alla leverantörskedjorna. Det blir mer av en portföljrisk och istället för enskilda projekt som ska klara sin utbyggnad. Är man en del av en större våg så finns det större möjlighet att man hittar en leverantör någonstans som kan leverera den komponent man söker. Skulle det kunna bli så, tror du, att det blir nästan någon slags internationellt samarbete, att man tänker att okej, nu gör Sverige och det landet och så vänder man sig till de här företagen. Okej, vi vill ha typ samma pryl, samma SMR och så vidare, att man då kan kapa både produktionskostnader men även tid och så vidare, att man bygger likadant så att det är lättare för de här företagen att inte behöva anpassa unikt för varje land. Ja, om du förstår vad jag menar. Det är precis så som jag tänker mig att det här ska gå till, att man har ett internationellt samarbete. Så att man de länder där det utkristalliseras att här kommer man bygga ungefär samma saker, ungefär i tid, ungefär samma sak. Då kan man formera en gemensam leverantörskedja kring det här så att inte varje land bygger upp sin egen kapacitet och man ger varandra flaskhalsar, utan att man samarbetar kring hur det här kan byggas effektivast för alla. Då får man också ner kostnaden för alla. Ja, intressant. Men du, en sak som det pratas mycket om också, det är ju långsiktigheten. Alltså, ny svensk kärnkraft fick ju någon slags rivstart förra valrörelsen, i alla fall politiskt. Och sen dess har det körts på rätt snabbt då. Men det är ju många som menar att vi måste få till liksom en långsiktighet i detta. Det är ju val i höst till exempel. Vad händer om det blir skifte i politiken eller vad det nu kan vara? Eller, det finns alltså att många menar ju, framförallt investerare och så vidare då, att förutsättningen är att det finns en långsiktighet i detta för investerare och annat. Hur avgörande är det, skulle du säga? Men jag hörde från flera aktörer att man gärna vill se en tydlighet kring det här. Och det här är någonting som IAEA, Internationella atomenergiorganet, pekar på, att det är viktigt att man från statligt håll ger en tydlighet kring det här. Då. Men lever man i en demokrati kommer man alltid ha det här problemet att villkoren kan ändras var 4:e år, så att det får vi liksom leva med någonstans. Men det som gäller kärnkraften är ju att historiskt så har ny kärnkraft varit något hypotetiskt. Det har varit svårt att ta på vad det är för någonting. Och är det ens någon som är intresserad? Och hur skulle ett kärnkraftprojekt kunna se ut i Sverige? Vad skulle det ungefärligt kosta ungefär? Det som är skillnaden nu är att nu har vi en hyfsad bild av alla de här grejerna. Hur
hur skulle ny kärnkraft kunna se ut i Sverige? Vi har till dags dato 4 projekt där man kan se hyfsat tydligt hur det skulle kunna vara. En grov bild av kostnaden, hur finansieringen ska gå till, hur processerna ser ut. Så att nu är det ju kärnkraften så mycket mer än ett hypotetiskt alternativ. Nu finns det konkret hur det här kan se ut i Sverige och det tror jag kommer bidra till en större samsyn kring det här för att kärnkraften bidrar med så många bra saker till vårt samhälle så att det är svårt att blunda för. Men upplever du att det finns en politisk långsiktighet idag? Det har ju skett en otrolig utveckling under de senaste åren. Det är egentligen alla partier utom 2 av de mindre som på något sätt accepterar eller vill ha ny kärnkraft i olika mån. Sen är det ju hur det ska gå till som man har lite olika syn på. Men att ny kärnkraft kan behövas, det är väldigt starkt. För det finns ju liksom ingen överenskommelse som är signerad om man ska vara klar. Ja, just det. Nej. Men du menar att det finns ändå rätt många gemensamma nämnare hos flera av partierna som gör att du ändå vågar hoppas på någon slags långsiktighet till detta. Precis. Jag tror det vill till innan man skulle stoppa allt det här. Ja. Vad kul att du tittar på Railers Play. Blev väldigt glad för det. Och ett sätt för dig att hålla dig uppdaterad när nya avsnitt kommer, det är att prenumerera. Gå in och prenumerera här. Och kommentera gärna också. Och sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Förresten, visste du att vi också finns som podcast? Och då heter vi Nytänkarna. Kan vara bra att veta. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Du, regeringen går ju in då med otroliga 400 miljarder som vi var inne på i början i lånegarantier och statliga lån då. Men det krävs ju även investerare såklart. Vad krävs för att de ska våga ta beslut nu då? I mångmiljardklassen. Ja, men då behövs det ju komma till en ännu större tydlighet kring tillstånden. Att man får de tillstånd som behövs för de här platserna. Att man har kommunens tydliga stöd. Kanske att statsstödsansökningarna har godkänts av kommissionen. Och det här är ju processer som fortfarande ligger något eller några år framåt i tiden. Vi har ju regeringens prövningar av de här nya förläggningsplatserna också då, som också ligger något eller ett par år framåt i tiden. Så att det kommer ju stegvis klarna för de här olika projekten. Hur mycket jobbar du med sånt? Den typen av frågor? Alltså när det blir skarpa ärenden som ligger på regeringens bord, då är det inte mitt, utan då är det regeringens ärenden som inte jag ska vara inblandad i. Utan min uppgift ligger ju att ligga steget före och skapa förutsättningarna och se till att kratta lite i manegen. Precis. All right. Men du, sen en annan fråga som många ställer sig då också. Det är ju då, varför ska man stötta just kärnkraft mer än andra kraftslag som också behöver byggas ut snabbt? Ja, jag ser det som en återställare. Kärnkraften har liksom haft förutsättningar som legat här under bordsytan till och med, medan andra kraftslagen har legat här uppe. Nu lyfter regeringen upp förutsättningarna för kärnkraft i nivå med andra kraftslag. Och det ska inte vara ett otillbörligt stöd som stör för mycket, utan det är det här som kommissionen ska göra en avvägning kring då, när det gäller statsstödet. Så att jag ser det som en återställare. Jag hör ibland att subventionerar man ett kraftslag, då kommer man snart behöva subventionera annat också. Och jag menar att där har vi varit under lång tid. Det här är ett resultat av tidigare subventioner genom certifikatsystemet till den förnybara kraften. Nu behövdes det en återställare för systemet att säkra upp att vi får ett robust system och som kan klara av att härbärgera ännu mer av väderberoende kraft också. Precis, och så säger vi samtidigt då att det är kanske 10 år till vi kan börja köra ny svensk kärnkraft, men vi behöver ju annat under tiden också då, så att säga. Absolut, ja, men kärnkraften löser inte alla problemen. Det är en långsiktig lösning. Sen har vi också, nu ska jag inte gå in för djupt på det är värt ett eget program. Jag tänker också du pratar själv om ett robust elsystem och att kärnkraften kan göra sitt till där, så inte vara lika väderberoende och annat. Men sen har vi hela säkerhetssituationen runt omkring oss också. Inte bara i Ukraina, men det är ju även i Mellanöstern och så vidare. Men det finns ju också säkerhetsaspekter. Hur bedömer du att kärnkraft är det speciellt utsatt, eller hur ska kärnkraft klara sig i det här tuffare säkerhetsklimatet?
Det måste man ju såklart beakta när man, vid placering och utformning av anläggningen och så här. Här finns det jättemycket erfarenhet hur man ska göra, så att det är ingenting som oroar mig. Det här är ju dimensionerande hotbilder som man kan också dimensionera sin anläggning gentemot. Så det finns ju kärnkraft runt om i världen som lever med olika former av hotbilder, så det här finns det mycket erfarenhet kring. Sen tänker jag, alltså, alla myndigheter ska ju uttala sig i relation till de här tillståndsprocesserna, även försvaret. Så att där får ju försvaret komma till tals och bedöma då, om det här är en anläggning som är på helheten bra för Sveriges försvar, totala försvarsförmåga, och om anläggningen är möjlig att försvara vid ett angrepp och så vidare. Så om de här 4 ansökningarna, och kanske det blir fler då, när de går vidare och så vidare, då väger man in säkerhetsaspekter också? Det kommer man behöva göra, absolut. Ja, intressant. Kapaciteten att bygga de här grejerna då? Alltså, du är på besök hos Railers idag, vi är ju en teknikkonsult, vi jobbar ju mycket med sådana här saker, men det finns ju många andra och det finns ju en hel industri. Så finns det tillräckligt med ingenjörer, projektledare och tillsynsresurser och leverantörer för att klara av det här jätteprojektet idag i Sverige? Nej, men det är en bra fråga. Vi har en rätt god utgångspunkt utifrån att vi har kärnkraft i drift idag. Vi har ju 6 reaktorer i drift. Så att på så vis så har vi en god infrastruktur rörande utbildning och industriell kapacitet och så vidare. Om vi tar det här med kompetensförsörjning först då, så under själva byggfasen kommer det behövas ett antal tusen personer. Och där behöver man någon form av strategi för att klara det. Återigen, vi har en bra utgångspunkt, men eftersom det är så stora volymer, och i synnerhet om vi också pratar storskalig kärnkraft, så behöver vi verkligen etablera en plan för detta. Den planen finns inte ännu, och det är väl ett av de kvarstående områdena som regeringen ännu inte har jobbat systematiskt inom. Det är ingen fara på taket att det inte finns än, men det börjar bli dags att börja ta tag i det där och sätta en strategi och en taskforce, en arbetsgrupp som börjar bena ut vad behöver vi göra härnäst för att säkra upp kompetensförsörjningen. Men om man är en ungdom idag, om man funderar på att börja plugga till civilingenjör kanske, och det är x antal år då. Men jag menar, skulle du råda en person, en tjej eller kille som vill göra detta då, att liksom tänka ändå, det finns möjlighet inom ny svensk kärnkraft? Absolut skulle jag göra det. Och det fina här är ju att det här är kompetenser som behövs för hela elektrifieringen, för alla de industriprojekt som ska till. Så det är ju stora byggprojekt i grunden. Det kommer behövas så många kompetenser inom alla nivåer. Sen är det en liten klick som är just kärnkraftsspecifik. Och jag vill ju givetvis rekommendera att man ger sig in där, för det är så otroligt spännande område från egen erfarenhet. Men givetvis, det är en liten klick, kanske, jag vet inte, 5-10%, nej inte ens det. Och sen är det liksom projektledare, ingenjörer i stort, kanske 20% av det här, och sen 80% är mer, vad ska man säga, bredare kompetenser, arbetskraft. Ja, så det kommer ge rätt mycket nya jobb det här också, kan man säga. Så det låter mycket när man pratar om kanske, jag vet inte, upp till 10 000 personer för ett bygge för storskalig kärnkraft. Eller kanske 3 000 personer för en SMR eller ett SMR-projekt. Men det här är kompetenser som också behövs i samhället av andra skäl. Försvaret ska bygga ut och elektrifieringen i stort kommer kräva mycket kompetens. Så det är personer som behöver finnas på flera ställen. Ja, intressant. Men du, innan vi slutar, då möjligheter liksom för svensk industri och svenska företag då också. Vi pratar om kompetensen, men vi pratar också om det här kan ju innebära att det läggs mycket nya ordrar. Alltså det kan ge en skjuts kanske i konjunkturen också. Ja, absolut. Ja. Så är det ju. Det här är ju en stor satsning. Du nämnde ju belopp här, alltså de här statliga lånen. Det som regeringen har sökt mandat av från riksdagen är 220 miljarder och sen lika mycket i en reservbudget, och det ska täcka ungefär halva den här finansieringsmodellen då. Och det kommer ju omsättas i industrin då på olika sätt. Och här kan ju
Sverige vara mer eller mindre aktiva att söka kontrakt i detta. Så här har jag och regeringen också jobbat ihop med Business Sweden för att försöka bena i det här. Vilka kompetenser har vi i Sverige idag? Vilka industriella förmågor, ska jag säga. Vilka industriella förmågor skulle vi kunna bygga ut i Sverige? Var finns det en låg tröskel att komma in på den här marknaden? Var skulle det behöva särskilda insatser för att få till svenska leverantörer då? Vad brister det idag skulle du säga? Vad finns det, eller om vi vänder på, vad finns det stor växtpotential så att säga i det här? Nej, men om man tittar på liksom det uppenbara är ju det som är mest reaktornära. De förmågorna finns främst i andra länder, så där är vi helt beroende av en internationell marknad. Och sen ju längre ut man kommer från härden så att säga, desto mer kan svenska förmågor plockas in i detta. Men det är viktigt att påminna sig om att det finns ju olika aspekter här. Det kan vara kostnad, det kan vara projektrisker. Tar man in en nybörjare på en väldigt kritiskt system så kanske man introducerar risker i projektet som gör att man får fördröjningar istället. Å andra sidan kanske man inte vill vara beroende av utländska leverantörer för vissa delar av anläggningen som man vill kunna serva enkelt och så under drift. Kanske även säkerhetsaspekter och sånt där. Ja, energisäkerhet kommer in här också. Så att det är energisäkerhet, det är kommersiella aspekter, det är projektrisker, allt måste vägas ihop när man väljer sina leverantörer. Men om man hårdrar, om vi säger att det här vattenglaset är reaktorn, där har vi inte jättemycket tillverkningskompetens. Men ju längre ut man går, ju mer resurser har vi där så att säga. Om vi pratar idag. Ungefär så. Jag vet att vi har duktiga leverantörer precis där i mitten också. Ja. Men ungefär så. Ja, jättespännande att höra det här, Carl. Alltså, som sagt, bara för att upprepa det innan vi slutar. 2030, någonstans mitten på 2030-talet, där är ju liksom målet på något sätt att få igång det här. Men nu har vi de här ansökningarna. Vad är nästa steg för de här som har ansökt? Ja, det blir ju att faktiskt genomföra de här tillståndsprocesserna. Och hur lång tid tar det? Ungefär. Ja, det är det som är så svårt att säga. Eftersom det är nya processer som inte har provat. Men målet är att det ska kunna gå att göra inom 1 till 2 år. Sen när det gäller då regeringens godkännande av platsen, sen kommer man in på de detaljerade tillståndsprocesserna med Strålsäkerhetsmyndigheten och Mark- och miljödomstolen. Men målet är att för det första projekten få till investeringsbeslut runt 2030. Och sen med 5 års byggande i bästa fall, då hamnar man runt 2035. Ja, du sa att du hade haft 400 möten eller något sånt där än så länge. Eller? Ja, det låter som att det är minst 400 till. Ja, kanske det. Ja. Du, det var väldigt trevligt att träffa dig, Carl Berglöf, alltså nationell kärnkraftssamordnare utsedd av regeringen. Stort lycka till och du är varmt välkommen tillbaka. Det finns ju rätt mycket mer att prata om vad det gäller svensk kärnkraft. Men jag tycker vi började lovande idag, eller hur? Absolut. Tack så mycket. Kul att vara här. Tack för att du kom. Ja, titta gärna på detta avsnitt och många andra. Vi finns på YouTube, där heter vi Railers Play, och vi finns också på Spotify, då heter vi Nytänkande Railers Play. Så ha en skön dag och så ses vi snart igen. Hej då!